Och vi ska faktiskt prata en hel del om Sverige och Sverigebilden idag. Hörrni, finns det något svenskare än kommunpampar som skor sig? Det har jag väldigt svårt att tro. Vi ska nu till Karlskrona som skakas av en fastighetsaffär. Nu framkommer det att Karlskronas moderata ledning tystar ännu fler interna kritiker om köpet av vattenborgen i Karlskrona. Karlskrona kommun ska köpa en vattenborg för 25 miljoner och det här har skapat en massa tjafs i stan. Vi får nog ta allt från början. Det här är vattenborgen. Det är en gammal vattenreservoar byggd i mitten av 1800-talet. Men den innehåller inte längre något vatten. Nu för tiden är den bara fylld till bredden med konflikter. Det är Karlskronas eget Mellanöstern kan man säga. Kommunen har tidigare hyrt den här för 125 000 i månaden. Men nu ska man gå från hyresrätt till bostadsrätt. Kommunen vill köpa, men vem är det som säljer? 40% av aktierna i vattenborgen i Karlskrona. Ja, så stor andel äger kommunstyrelsens ordförande, moderaten Emma Svan Nilsson. Det låter ju lite skumt att kommunens starka kvinna äger vattenborgen som kommunen har hyrt och nu ska köpa. Men man ska vara tydlig, hon äger bara 40%. Vem äger resten då? De övriga 60% ägs av hennes man. Det låter lite ojämställt tycker jag. Men som man brukar säga, bakom varje vattenborgsägande kvinna så står det en man som är 20% mer blötlagd. Det här låter förjävligt, ja det var en ordvits. Men den här vattenborgen är säkert samhällsnyttig och används säkert flitigt. Det här är ingen verksamhet för tillfället och det finns inte heller några aviserade planer för vad fastigheten ska användas till. Okej, Karlskrona kommun alltså hyrt en lokal för att göra ingenting. Kastar man pengarna i sjön? Nej då, man kastar pengarna rätt på Emma och hennes blötlagda man. Men är det jävigt då? Nej, jäv blir det bara om Emma själv var med och fattade besluten kring kommunens affärer med borgen. Finns det någon kollega som kan vittna då om att Emma Svan Nilsson inte deltagit i denna affär som politiker? Emma Svan Nilsson har inte deltagit i denna affär som politiker. Det är tydligt. Inte deltagit som politiker. Hon kanske har deltagit på något annat sätt som 51-åring, som charmtroll, som jonglör. Kvinnor kan ju så mycket nu för tiden. Men jag vägrar att tro på det här. Ni måste ju tro på oss. Alltså, Emma har överhuvudtaget aldrig varit med på något möte, ens en gång på en fikarast eller någonting. Oj, du behöver inte ta i så mycket. Fråga var inte, har du druckit kaffe med denna kvinna? Emma själv, hon betonar att hon inte var med alls. Jag har anmält jäv och gjorde det redan 2018 första gången. Jag har anmält jäv och anmäler man jäv då varken kan man eller vill vara med. Jag har ju anmält jäv. Ja, som sagt, jag har anmält jäv. Det är så jäv som ska in på lodrätt. Men jag fattar att det funkar så här rent juridiskt, men det är lite lustigt kan man tycka som lekman att man bara kommer undan med något sånt här bara för att man anmäler sig själv. För jäv, är det så det funkar? Du vet, när konstapeln redan när jag satte mig vid ratten sa jag klart och tydligt att jag är rattfyllerist. Så mig har du ingenting på, kan jag säga. Men okej, det är fint att hon har anmält jäv och det verkar även oppositionen vilja anmäla henne för. Har hon ingen dialog med sin man överhuvudtaget? Det är det ena. Hon är ytterst ansvarig för styret som leder Karlskrona. Fy skäms, säger vi från vår parti. Påminner mig så otroligt mycket om min fru. Hon är så väldigt direkt. Fy skäms, Emma. Men nu blir det ett köp av vattenborgen ändå. Frågan är då om man ska hitta på mer än. Vi kan väl kolla vad tidigare ägare har gjort. 2007 så tog två pizzabagarbröder över vattenborgen och de använde den på riktigt till att visa upp sin helt världsunika konstsamling. En enorm konstskatt som få hört talas om med verk av Da Vinci, Rembrandt, Caravaggio och Braque. Idag invigdes det nya museet Da Vinci Ideale i Karlskrona. Karlskronas kommunalråd finner ingen anledning att ifrågasätta verkens äkthet. Det är ofta avundsjuka människor, okunniga människor. Människor som inte kan tro att det är sant att i vår lilla stad finns det konst utav så framstående konstnärer. Därför skulle det här vara fejk? Det är väl en helt vanlig konsthall och pizzeria? Det är inget konstigt. Tänk att lilla Karlskrona satt på en sån konstskatt. Tavlor som visserligen av många avundsjuka okunniga konstexperter dömdes ut som förfalskningar. De sa, värre skit har vi aldrig sett. Men pizza- och konsthandlarbröderna köpte vattenborgen för 800 000 av kommunen och efter några år sålde de den till Emma Svan Nilsson och hennes man. Affären var rekordsnabb, den gick på bara 10 minuter en kvart. Och nu är det alltså dags för kommunen att köpa tillbaka borgen igen. Nu kostar den då däremot
25 miljoner. Det är en jävla värdeökning. Man tänker bara, varför hoppar inte jag på Vattenborgs-tåget när det fanns chansen fall? Först missade jag bitcoins och nu det här. Dumma, dumma programledare. 25 miljoner. Jag vet inte ens om det är dyrt eller billigt för en Vattenborg. Det är svårt att veta hur marknaden ser ut. Jag googlar lite snabbt innan sändningen så hittar jag en för 15 000 som ser roligare ut. Men Karlskrona kommun lät två olika värderare ta en titt på deras lite tristare Vattenborg och de enades då med ett värde på 25-26 miljoner. Ligger då sanningen kanske någonstans mellan deras värdering och min Google-värdering? Ja, faktiskt. En av landets främsta fastighetsexperter värderade nyligen Vattenborgen till 14 miljoner kronor. Men inför tisdagens kommunstyrelse är det ingen politiker från den styrande Karlskrona-alliansen som motsätter sig att betala 26 miljoner. Vad menar de? De vill alltså betala 12 miljoner mer. De är väldigt hårda förhandlare på kommunen. Du kan ta din billiga prislapp och köra upp. Sen 26 miljoner ska du ha, inte komma med.